Tjenare Duncan, du, jag swishar dig 500 spänn om du drar den snabbt bara över huvudet. Så har ingen återvändo. 500 spänn swishar dig. Men, det the easiest, easiest cash of your life, David. Du har 30 sekunder. 500 spänn swish. Han gjorde det. Okay. Vi säljer. Nu, vi kör allt nu. Let it bitch. Pratar vi inte i telefon? Nej du! Här, va? Nej! Stig av! Nej! Nej, nej! Du får böter av mig här. Har du körkort? Du smitt! Ja, jag kör på. Vad fan! Kan jag få se på ditt körkort? Jag körde för att du inte skulle... För att du inte skulle smitta mig om du... Kommer efter att få smitta mig ändå! Var lite förkylning, jävlar. Förkylning! Har du dåligt immunförsvar, eller? Jag börjar bli dålig i magen. Jag blir... Ja, fy fan. Men vad fan... Nej! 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 Spruta! Nej! Nej! Jävla vider. Det är så här att jag skulle vilja ha reda på priserna, vad det kostar på ett ungefär att åka med er. Per mil då så att säga, eller per kilometer. Och i stan då åker vi 100 kilometer, nej vad säger 100 kronor. 100 kronor, mm. Vet du vad, du kan ta den där hundralappen och köra upp den i arslet, din fula jävla unge. Käft jävla rått jävel. Kolla på ditt hår. Kolla på ditt hår. Ringde, de vill ha 70-talet ringde, de vill ja, Pride Festivalen ringde, de vill ha minisnopp i röven. Jag kan svänga höger här. Ja, vi kör lite längre fram, sen hoppar jag av. Jag måste upp här till höger nämligen. Ja, tack för kussen. Wow, that moonwalk bro. Michael Jackson, don't not stand a chance. Catch me, kan upp av hojen. Varför då? Det verkar som att mina kollegor vill prata någonting. Mange, prata. Kör! Yes! Men... Nej. Du kör! Ja, där var de. Alltså jag orkar. Jag sa ju det. Ja men visst inte vart. Ja, då åker vi fast och ett mil. We make niggas bleed blood. Let it bitch! Va? Kör! Kör! Du spelar nu. Ja, vad den där DC var. Nu fattar de. Skämtar dig. Kör va. Hallå? Jävla råtta. Vet du vad jag har köpt? Vad har du köpt? En fucking kniv, så akta dig på gatorna, horunge. Du, vet du vem som nyss ringde med att hota mig? Vad sa du? Vet du vem som nyss ringde med att hota mig? Nej. Alla han ringde och sa att han hade köpt en kniv och att jag ska passa mig, horunge. Okej, ja, vi plockar direkt. Här! Två poliser här, två poliser här! Nej, du skojar. Alltså... Du skojar. Det är rutinkontroll, säger han. Säger han det? Ja. På han. På han! Jump that fool! Hej, grabbar här. Han drog han.
Oh, han gärna mig. Nej, så skämtar du. Stanna nere. Stanna nere, säger jag till dig. Ass. Later, bitch. Later, bitch. Hey, thought you could leave without saying goodbye. I used to say I lived my life a quarter mile at a time. And I think that's why we were brothers. Because you did too. Har du lassutbildning? Nej men vad fan! Så där ja, perfekt va? Jaha. Jaha, du bara slängde lasso igen. Du är en sjuk jävel på att slänga lasso måste jag säga. Vad sa du? Har du lassutbildning? Nej, det har jag inte. Jag ska inte ha tills jag får en ficklampa. Kom och lova mig det. Ja. Nej! Förbannade jävla idiot, hon lyssnar ju inte. En sån. Men vad fan gör han? Hallå, släpp henne. Nu. Hon gillar inte att göra det med han. Men vad? Då tar jag med dig också. Jävlar, vad den är stark. Åh, jävlar du. Lugna ner. Nej, men vad fan? Jag vill inte vara med på en trekant. Nej. Vad gör du? Nej. Nej. Släpp mig. Lenny, lugn för fan. Lugn. Jag kan inte släppa henne. Vad fan? Vad i helvete? Har du inte med eller? Han tacklade. Jag vill ha John Silva här. Han tackar mig. Fan. Ja, spring inte Q8 då, ni snåla jävel. Jag försvarar mig. Helvete. Titta inte på dem, Lini. Titta inte på dem. Amen. Sug en snopp. Vad är det? Va? Vänta, det ringer. Det ringer. Ja, det ringer här med. Bra cover, jag kan inte heller prata med henne. Du, det är bra. Perfekt, det är så vi bara ska göra när folk vill prata med oss. Bara säga att det ringer och typ telefon. Ja. Bra, bra. Eller så ber du dem bara lite far åt helvete. Det är inte så jävla svårt. Jag är jävligt vänlig, jag är jävligt vänlig. Stå still, aj, Sergej. Vad fucking händer va, din fule jävel? Åh jävlar vad han slår, what the fuck. Och jag har 1 HP. Oj, oj, oj! Våld mot tjänsteman! Nu jävlar, nu sitter du i skiten, Sergej! Stopp i lagens namn! Aj! Hjälp mig! Hjälp! Hjälp! Kom med här för helvete.
kan inte svara på någonting just nu. Konsapen! Vad du har kört... Ja? Får jag tillåtelse att stoppa i den här jävla horungen en karta Benzo eller? Han står inte still. Du kallar mig... Nej, det får du inte göra. Då sätter du den ner här nu. Kom med. Det är gult! Det var rätt, Lenny! Nej! Lenny! Okej. Okay. Kan du hjälpa mig lite så? Vill du plocka ut eller? Du, Pontiac, du får köra min rumskamrat i huvudet har lyckats låsa in sig på rummet. Han kommer inte ut. Vänta, Loika låst in sig i rummet. Jag kommer snart. Har inte tillräckligt med polisbilar här så jag får... Hallå. Nej, vänta. Ser du också det jag ser på väggen? Vad tänker du på? Wow, okej. Du, vem är du? Lenny Solgård heter jag. Jag skulle behöva lite plåst här. Stopp! Stanna. Jag tar Stanna. Han! Fel! Lenny! Fel person. Oj. Stå still! Han är lugn. Vi sitter på instrumentbära, de pitch up eller pitch down är det. Vi är där nere. Oh yeah. Sug, kuk. Oj, det här vill jag se. Vad är det jag ser? Din förbannade odåga. Har du tagit dig ända hit till Sverige och sökt upp mig? Din förbannade horunge. Ha? Vad fan gör du här, Kenny? Ja, vad jag gör här. Försöker skaffa ett jobb. Du är så jävla besviken. Du duger fan inte till någonting. Du är en sprucken jävla kondom är vad du är. Ge mig en kram, horunge. Så du gör Len. Sämst jävla farsa jag någonsin har. Ja, ge mig en kram, förbannade horunge. Har du haft fler farsor, eller? Ja, låtsas farsor. Du påminner mig om Gunnhild, gör du? En fan är Gunnhild? Ja, min fru i Colombia. Ja, tänka fan att de heter Gunnhild i Colombia. Vad heter du då, min unga vackra dam? Ja, jag heter Gunilla. Gunilla? Gunilla. Gunilla. Ja. Och för dig till station, Gunilla. Ja, jag vill söka jobb som en sån jävla receptionistjävel. Jaså? Du, vet du vad? Om vi går in i omklädningsrummet och du ger mig en omgång så kanske jag kan lösa det. Så kan jag bita av de kulorna och sen ska jag svälja dem långsamt. Sen ska jag spy upp dem i ditt ansikte. Det kan vi göra, lille vän. Wow. Det kan vi göra. Du är verkligen inte bara sexig. Du pratar sexigt också. Håll käften, jävla snuskgubbjävel. Åh gud, nej, nu måste jag in på omklädningsrummet själv ett litet tag. Jag väntar lite. Åh, jag blir så till. Jag gör det, jävla äckel.